Skinka, köttfärslimpa, korv, skinnstek, pannbiffar, kebab, karré. Jag fick chansen att komma in i branschen. Jag det som lärning på Uggla. Jag har kämpat, lärt mig fort på detta jobbet. Jag mig och hårt jobbat, Efter fem månader jag fick utbildningen färdig. Diplomen, Jag fick diplom. Den blir, den blir vanlig värnfri kotlett. Man slänger ingenting. Man använder nästan... Från hela djuret. Man använder. Jag vill alla alla kommer till Sverige komma in i detta arbete. Det finns mycket möjligheter. Man får jobb här genom slakteri och Det är viktigt man vill lära sig språket, svenska språket. Om man händer någonting, det är bra man kan svenska. Faktiskt, när jag kom till Sverige från början, det var lite svårt. Jag lärde mig svenska mest genom jobbet. Jag har jobbat överallt, hela byggnaden. Bara jag inte börja slakten. Jag har sagt till chefen att jag vill lära mig slakten också. Jag kan inte slakten. Min framtid, jag vill bli chef med hela <laughs> Ugla.